En färsk opinionsmätning från Rikscenter, hur hade svenska röstat om det var riksdagsval idag? Jakob Hagnell. Ja, det är ju väldigt spännande och dramatiska ändringar vi ser här nu. Miljöpartiets urstarka trend fortsätter och det är lite motigt för Sverigedemokraterna. Det är några av de saker man kan se här i grafen. Det vi ser här är att den här negativa trenden för Sverigedemokraterna fortsätter. Moderaterna fortsätter faktiskt att knappa in lite lätt där. Och så ser vi ju att Miljöpartiet får hela 7,1% i den här mätningen. Och de två andra partierna, eh, Kristdemokraterna och Liberalerna, ligger under spärren. Mm. Ja, Sverigedemokraterna tappar ju då i den här julimätningen 1,3 procent medan Moderaterna ökar med 1,3 procent. Vad tror du att det kan bero på? Vi har ju märkt av nu i opinionen vad svenskarna tycker. att Hur har partierna levererat på sina frågor och vilka partier man högst förtroende för? Sverigedemokraterna har ju en betryggande majoriteter där som anser att invandringspolitiken är det Sverigedemokraterna är bäst på. Men man har faktiskt tappat till exempel lag och ordning till Moderaterna. Vad tror du att det beror på? De har synts väldigt mycket i senaste tiden. De sjö, sjösätter en rad utredningar. Det börjar bli någon form av politisk le, le, leverans. Ehm, och det här är ju någonting som är ett problem för Sverigedemokraterna i Tidsarbetet. De står ju utanför regeringen egentligen. De släpper ju fram den här regeringen så länge tidpunkterna levereras. Men då när leveransen kommer, då är det ju regeringen som levererar och nödvändigtvis inte Sverigedemokraterna. Det tror jag är ett problem som partiet måste börja fundera lite på hur man ska möta. Mm. Skulle du alltså säga att det är till exempel i många fall när det kommer till migrationsfrågan, lag och ordning Sverigedemokratisk politik som presenteras då av regeringen. Och då ja. på dem, det visar sig i opinionen. Ja, nej men så, så är det ju absolut. Att vi ser ju den migrationspolitik som håller på att tas fram. Det här är ju en grej som är ett stort problem för då Sverigedemokraterna och Är att Det tar fruktansvärt lång tid att få den leverans som väljarna vill ha. Men det man kan se i alla fall är ju att i takt med att de här reformerna faktiskt börjar komma fram då kommer ju nog se att stödet stärks lite för regeringsblocket. Att vi har ju märkt att Socialdemokraterna är ju långt ifrån sina toppnivåer de hade under tidigare Magdalena Andersson i den här mandatperioden. Mm. Nu är de ju väldigt långt ifrån det och ligger runt 30 i den här mätningen. Ja, ja. Socialdemokraterna 31,3 procent i, i den här mätningen. Men vad beror det på att Socialdemokraterna inte ligger kvar på de nivåerna som de hade efter valet? Vi kan ju märka att verkligheten har ju kommit ikapp Magdalena Andersson. att Hon har ju en väldigt svår position här. Man märker ju att hon vill ju inte sticka ut i kriminalpolitiken och inmanningspolitiken eh, samtidigt som de ska försöka trycka fram sin egen linje. För Magdalena Andersson och Socialdemokraterna vet ju att de förlorar ju valet i följd av att bland annat Morgan Johansson under Stefan Lövens regering där Magdalena Andersson och merparten av de här toppsosarna var ministrar i. De satt ju mest på händerna och såg de här problemen komma. Så tidepartierna fick ju ärva ett stort haveri från det här. Men det vi kan se nu är ju att Vänsterpartiet och Miljöpartiet faktiskt tar väljare från Socialdemokraterna. Mm. Det här försvagar ju Socialdemokraternas ställning och jag är fast övertygad om att det här är en trend vi kommer se mer och mer av inför valet 2026. Mm. Som du säger Miljöpartiet ökar ju den här mätningen till 7,1 en procent. Vad beror den här ökningen på? En sak som jag tror är väldigt avgörande är att de skrällde i Europaparlamentsvalet. Folk gillar en vinnare. Miljödebatten och klimatdebatten är ju en återkommande debatt i Sverige, så att det är inget nytt här, utan media och andra driver ju fortsatt på det här. Ehm, utan jag tror saken är att Socialdemokraterna är ganska gråa och tråkiga, mm. vilket gör att väljare kommer att belöna de här uppstickar partierna på rödgrönt håll. För om man får fram grafen en gång till här så ser vi ju här Centerpartiet ligger ändå stabilt där. Vi vet att även i Europaparlamentsvalet så gjorde de faktiskt en liten skräll att de höll kvar bägge sina mandat. Så att det är ju ett visst styrkebesked här för det rödgröna blocket i sin helhet. Då, givetvis att de partierna ligger kvar eller går fram något, ofta då på kanibalism av Socialdemokraterna. Men det är en oerhört stark position där och, då, och för partierna som har det betydligt jobbigare. Och vi vet att Liberalerna ligger under spärren och även Kristdemokraterna ligger under spärren. Trots att Ebba Busch och Alice Teodorescu Måwe gjorde en ganska stark slutspurt i EU-valrörelsen så måste ju de här partierna stabiliseras. Och sen kan de inte ha den här kannibalismen i sitt eget block. De måste börja se hur kan vi få väljare från det rödgröna blocket och gå över till tideblocket och det är en ganska stor utmaning. Mm. Ja, som du säger, tufft för Kristdemokraterna i Europaparlamentsvalet. Tappar ett mandat till Vänsterpartiet. Även här fortsatt tungt tappar nu med 1,7 procent och det är partiet som, som tappar mest i den här opinionsmätningen. Hur ska Ebba Bush kunna lyckas vända skutan? Oj, det, det är nog 10 000 frågan du pratar om här. Eh, det man kan säga till är så här att Ebba Bush är en fantastiskt duktig kampanjare. Och vi märkte ju det att med hennes utspelare om islam och liknande i valrörelsen var troligtvis det som räddade kvar dem. I alla fall det här mandatet de fick nu. Mm. Det var ju långt ifrån skrällvalet 2019. Eh, jag tror att det kan vara svårt för Ebba Busch. Hon har tagit en väldigt otacksam ministerportfölj energipolitiken är ett enda stort haveri. Hon har fått ärva ett stort haveri från de rödgröna partierna. Det här är inget man löser på en mandatperiod. Experter menar att det är kanske till 2035 vi ser resultat av den politik som genomförs idag. Så Det är ganska svårt att visa för väljare. Vad är förändringarna man har gjort? Och det ska ju bli väldigt spännande att se Och hur Ebba ska försöka ta över det här. För att Vi ser ju det här hur man Försöker ta lite sverigedemokratiska förslag när valrörelsen närmar sig. Retorik, kanske något sånt, att visa på C. Vi är tuffa som Sverigedemokraterna men vi kanske är någon du inte behöver skämmas för att säga att du röstar på vid en middagsbjudning. Men Sverigedemokraterna har fortfarande till viss del det här lite kontroversiella i vissa, vissa kretsar i Sverige. Så det är någonting jag tror är... Frågan är hur mycket det kommer funka sen till riksdagsvalet. För väljarna vill inte bara ha retorik, de vill ju faktiskt se konkret sakpolitik mm. genomförd. Och där är det lite tufft för Ebba Börs och Kristdemokraterna. Så leveransen har, har inte funnits där helt enkelt? Att det, det kan vara en del av anledningen till, till att de går tungt i opinionen? Tidepartierna generellt om man ser så har ju fått ärva ett totalt haveri av de rödgröna partierna och i takt med det har vi ju krig i Europa. Vi har en inflation, en energikris och en migrationskris givetvis. Här har ju vissa viktiga steg börjat tas för att få det här rätt igen om man säger som så. Men vi är fortfarande långt ifrån det väljarna förväntar sig. Nu jobbar tidepartierna stenhårt med det här, men någonstans hade jag varit Jimmie Åkesson hade jag nog ringt till Ros som bad och sagt så här, vet ni vad, nu är det dags att lägga på ett extra kol. Vi måste ha en leverans i god tid innan valet. Mm. Det är mycket som händer i svensk politik nu. Vi får se vad det här slutar med och det ska bli spännande att följa framförallt. Stort tack Jacob Hagnell för dina kommentarer. Tack så och mycket Linn. Tack för att ni har tittat på Riks. Ha det bra. Hejdå.